herran, vad är det som står på? Jo, tomten är på gång och i år så åker han tåg. Släden har gissnat, Rudolf tagit ut pension, så tomten lastar klappar på Nordpolens station. Och i år kan alla barnen sova lugnt, för tomten lastar tåget extra tungt med alla olika sorters julpresenter som passar allt från spädbarn till studenter. Han njuter i sin uppvända kupé. Han ser på snön där ute medan han äter en grötsupé. Han tänker tillbaka på alla dessa år när han frusit upp på släden. Ja, det satte sina spår, yeah! Tomten lastar tåget extra tungt med alla olika sorters julpresenter som passar allt från spädbarn till studenter. Tomten tar tåget, tomten